Ibland kan du behöva göra om kilometer i timmen till meter per sekund för att beräkna hur långt bilen färdas under ett visst antal sekunder. För att omvandla kilometer i timmen till meter per sekund stryker du nollan i hastigheten och multiplicerar med tre. Denna formel ger en ungefärlig hastighet i meter per sekund. Vi tar ett räkneexempel. Du kör i 50 km i timmen när du plötsligt tappar din mobil. Du sträcker dig efter mobilen och tappar fokus från vägen i två sekunder. Hur långt färdas bilen under denna tid? Vi börjar med att göra om 50 km i timmen till meter per sekund. Vi stryker nollan i hastigheten och får talet 5. Sen multiplicerar vi 5 med 3 och får svaret 15. Du färdas alltså i 15 meter per sekund. Eftersom du i uppgiften tappar fokus i 2 sekunder multiplicerar vi 15 med 2. Då får vi svaret 30. Din bil färdas cirka 30 meter under 2 sekunder. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.